Och hjärtligt välkomna till kökets middag. Ni ser vilka härliga grönsaker jag har framför mig. Och idag ska jag bjuda på en fantastiskt god sallad. Och den här salladen är matig, perfekt att njuta till middag ikväll. Ställa fram på midsommarbordet eller på buffén. Jag ska göra en läcker örtvinägrett. Jag ska hacka massa härliga grönsaker och så ska jag steka en grillost. Jag börjar på direkten med dressingen. Jag har två örter i min vinägrett. Jag har färsk persilja och färsk basilika. Och jag har även syra från vinäger och citron. Massa god smak från vitlöken. Och sen så kommer jag piffa upp den med salladskrydda. Ska vi se, smaka av den här. Alltså den är fantastisk, man känner vitlöken, man känner syran, örterna, magisk. Nu ska den få stå och gotta till sig. Under tiden ska jag hacka grönsakerna. Mina grönsaker som jag har valt idag, jag har tänkt smak och färg. Jag tycker de här färgerna är fantastiskt vackra, det är grönt, det är rött, det är gult. Här kan man verkligen variera grönsaker efter smak. Ta det ni tycker om. Jag har valt romansallad, paprika, tomater, rädisor. För att göra salladen lite matig har jag kidneybönor och pricken över i ett. Det är mina granatäppelkärnor. Rädisor är så läckert att ha i en sallad. De är krispiga, har en god pepprig smak och de är så vackra i färgen. Om du får tag på såna här rädisor som jag har idag, skölj dem noga, behåll blasten och hacka ner den i salladen. Kasta inte det i onödan. Det är bra att få in en böna i den här salladen för att göra den matig. Jag har kidneybönor, en annan bönsort funkar också alldeles utmärkt, till exempelvis kikärtor. Många gånger får man tipset att man ska banka på granatäpplet så får man loss alla kärnor. Men jag kan tycka att man får bort massa härliga juicer från varje kärna. Så här brukar jag göra. Jag skär längs kanten så att jag får bort locket först. Och så drar vi bort den så där. Och här ser ni när vi har dratt bort det här locket att man ser de här mellanväggarna i granatäpplet. Jag ska skära längs mellanväggarna med kniven så att jag får härliga klyftor av mitt granatäpple. Och sen är det bara att öppna upp den och så ska jag skrapa ner kärnorna i en skål. Och så är det färdigt. Och jag har behållit massa härliga juicer i varje kärna. Grillosten steker jag i en torr stekpanna med hög värme. Jag vill inte ha låg värme, då kommer den bli som så här, bli lite geggig. Jag vill att den ska få yta. Så på hög värme, 2 minuter på varje sida. Och sen så kommer jag toppa salladen med den stekta grillosten och vinägretten. Alltså ni hör hur gott det här kommer bli. Och receptet på den här matiga salladen hittar ni hos köket.se. Hej då och testa nu det här.